Då ska vi kika på procentuppgifter eller procentproblem där man faktiskt har nytta av algebra. Vi ska lösa problem med hjälp av ekvationer. Det första problemet här, det är ett helt vanligt procentproblem som vi kan lösa med förändringsfaktor. Så vi använder det för, som uppvärmning och som jämförelse till nästa problem. Vi ska se lite vad jag menar med det. Så vi löser det här först. Du får 15% rabatt på en LED-TV. Den kostar vanligtvis 5000 kronor. Vad ska du betala med de här 15% rabatt? Då använder vi oss av det som vi har pratat om tidigare, förändringsfaktor. Så vi tar fram den. FF, förändringsfaktor. Från början kostar TVn 5000 kronor och det är ju 100%, alltså allt som TVn kostar. Och sedan minskar den i värde. Man får 15% rabatt rättare sagt. Det betyder att vi får den 15% billigare. Alltså ska vi betala 85% av ursprungspriset. Och det gör oss förändringsfaktorn 0,85. Vad ska vi betala? Då räknar vi ut det. Vi ska betala, det räknar vi ut genom att ta förändringsfaktorn. Som visar på en minskning med 15%. Och multiplicera det med ursprungspriset 5000 kronor. Och det ska då ge oss vårt nya pris med rabatt. 0,85 multiplicerat med 5000. Alltså 4250 kronor. Det är vad vi ska betala för vår LED-TV. Då tar vi och kikar på nästa problem som är väldigt snarlikt. Du får 15% rabatt på en LED-TV, precis samma. Du betalar 4250 kronor. Vilket var det ordinarie priset? Alltså vad var priset från början? Vi vet att vi har fått 15% rabatt. Och vi vet att vi ska betala 4250 kronor. Men vi vill veta, vad kostade den innan egentligen? Nu har vi ju svaret här uppe då, för det är ju exakt samma uppgift, bara att nu ska vi istället för att ta reda på vad vi ska betala sen, så ska vi betala, ta reda på vad var det den kostade från början. Då ska jag visa dig hur vi tänker kring en sån uppgift och då ska vi ta hjälp av ekvationer. Förändringsfaktorn är på precis samma sätt. Vi kan ta fram den här också. 100% med en 15% i rabatt. Ger oss 85% av ordinarie priset, det är det vi ska betala. Alltså lika med 0,85. Och så på samma sätt så skriver vi vad vi ska betala. Eller vi sätter upp en ekvation som berättar för oss vad vi ska betala. Jo, om vi nu tar vår förändringsfaktor och så multiplicerar vi den med det ordinarie priset som vi gjorde här. Då ska vi ju få vad vi ska betala efter rabatten eller avdragen. Okej. Nu vet ju vi att det ska stå 5000 där för att det ska stämma. Men om vi nu inte visste det, hur gör vi då? Jo, vi vill ju veta det här. Vi vet förändringsfaktorn och vi vet vad vi ska betala sen. Och det är en sak här som vi inte vet. Och då brukar vi använda en bokstav för att tala om att det här känner vi inte till, men vi vill veta det. Och då kan vi väl använda det som ett x. Där x står för det ordinarie priset. Det här är den ekvationen här. Jag skriver den en gång till så att du känner igen det lite från tidigare kapitel. Det som står här är alltså 0,85x är lika med 4250. 0,85 gånger x, men gångertecknet brukar vi inte skriva ut det. Och hur var det nu man löste en sån ekvation? Med balansmetoden. Så jag vill ha x ensamt på en sida. Jag vill alltså ha bort den här 0,85 där. Och då var det ett gångertecken som var gömt där. Och för att se till så att det försvinner. Det är samma sak som att dividera med 0,85. Då får man ju det här till 1. Och då står det 1x där. Och det är precis det vi vill ha. Men om jag nu valde att dividera med 0,85 på vänsterledet. Så måste jag göra samma sak på högerledet. Annars ändrar jag på balansen i min ekvation. Det här blev 1. Så de tar ut varandra. Och
Då har vi att x är lika med 4250 dividerat med 0,85. 4250 dividerat med 0,85. 5000 kronor. Okej. Så det här sättet att lösa dessa problemen på, det är det vi ska träna på här. Och jag tänkte vi gör ett exempel till som är ytterligare lite mer avancerat än det här. Priset på en resa ökade med 12% och sen med ytterligare 300 kronor. Då blev priset 6672 kronor. Vad kostade resan från början? Det är det vi inte vet. Så vi kallar det helt enkelt för x. Det kostade x kronor från början. Kostade resan x kronor. Vår förändringsfaktor blir 100%. Det var en ökning med 12% i det här fallet. Så plus 12%, det är lika med 112% av ursprungspriset. Som ger oss en förändringsfaktor på 1,12. Då kan vi skriva en ekvation som visar oss vad det kostar att åka på den här resan. Om vi tar vår förändringsfaktor och multiplicerar den med ursprungskostnaden, alltså vad resan kostade från början. Då har vi fått reda på vad resan kostade när den har ökat med 12%. Men sen ökade den ju med ytterligare 300 kronor. Så den ökade med 300 kronor till. Då blev priset 6672 kronor. Och här har vi vår ekvation. Jag repeterar en gång till. Resan, ursprungskostnaden, ökade med 12%. Och sen med ytterligare 300. Det ger oss då priset på resan. Och den här ekvationen löser vi med hjälp av balansmetoden. Jag vill ha x själv. Då är det enklast om man plockar bort siffrorna här som inte är x-termer. Så minus 300, eller plus 300 vill vi ha bort. Och för att få bort det så tar vi helt enkelt bort 300 från båda sidor om lika med tecknet. Det här, det blir ju noll. Det är därför vi gör så. Det är därför vi väljer minus 300. Vad har vi kvar på vårt vänsterled eller vår vänstersida? Där har vi ju kvar 1,12x. Och på vår högersida så har vi 6672 minus 300. Det är 6372. Och så vill vi ha det där 1,12 bort från x-sidan också. Och det gör vi ju enkelt genom att dividera med 1,12 på båda sidor om likhetstecknet. Och då stryker vi dem och kvar har vi x. Och det var vår ursprungskostnad och den får vi fram genom att ta det här. 6372 dividerat med 1,12. Och det blir alltså ungefär 5690, väljer jag öronen till, kronor. Så som du ser så kan man alltså använda ekvationer för att lösa en del av procentproblemen som vi stöter på under det här kapitlet.